Thomas Lenneryd, ja. Du är makeupartist. Du arbetar till och med prisbelönt sådan. Du arbetar med Max Factor bland annat och så vidare. Du har ju funderat lite grann kring det här med du sminkar folk varenda dag, antar jag. Inte minst för reklam och sådant. Vad tycker du om den här domen? Är den för långtgående? Ska man kunna få lov att manipulera olika bilder och så vidare när det gäller före och efter just för antirynkkrämer? Hur funderar du egentligen? Till att börja med så, ja, jag arbetar som makeupartist. Jag har dessutom ett antal år i media i mitt bagage. 4 år på en av landets ledande modetidningar där jag var ansvarig för skönhet. Och sen samma motsvarighet fast på en killtidning som skrev om fenomenet grooming som blev populärt för 4-5 år sedan. Samma sak egentligen, hårprylar och doft och så vidare för killar. Så jag har erfarenhet av 2 läger, dels medievärlden och sen även reklamvärlden i min funktion som makeupartist. Och jag har tagit del av och läst domen som helhet och jag tycker Gunnar nämnde finansmarknaden och beträffande både finansmarknaden och krämburkar så tycker jag att det är bra att det finns balanserande krafter. För det viktigaste av allt tror jag är att ha en levande dialog kring det här. Nu är domen riktar sig, om jag får höfta, 70-80% mot textinnehållet och en mindre del beträffande bildanvändningen. Och det tycker jag är viktigt att hålla isär. Textpåståenden är en sak, bildmanipulation är en delvis annan. Och sen är kombinationen av de två en tredje effekt som också är viktig att hålla till. Att man håller isär det där. Och jag arbetar mer med bild än med text. Jag tror att det viktigaste av allt, om jag skulle ge ett råd istället för att meddela min personliga åsikt, så tror jag det handlar om vårt förhållningssätt till bild. Bland oss och kanske framförallt bland de som är känsligast, de som är i yngre ålder. För jag kan förstå att med det ständiga bombardemang som sker omkring oss av bild och framförallt manipulerad bild, att det kan finnas en smärta i det, att jag är inte lika snygg som hon, jag är inte lika smal som hon, jag har inte lika stora muskler som han om det är en kille. Men jag tror man behöver med sig att som utgångspunkt, att det vi ser, vi pratar, du började med att nämna Gunnar från början, vilseledande marknadsföring, ja, bild egentligen tror jag är vilseledande per definition. Och retuschens historia är, nu är det så enkla verktyg. Man kan använda en datamaskin och sen klick, så är någonting fixat. Jag har ett par exempel på det, jag ska roa er med här alldeles strax. Men alltså retuschens historia är lika gammal som fotografiets historia. Det gjordes för hand tidigare. Och om det är någon som har en avvikande uppfattning så får ni gärna rätta mig. Men jag tror också att allt det porträttmåleri vi har sett sedan århundraden tillbaka, allt från Mona Lisa och kungar och så vidare. Men just antirynkkrämer. Ja. Jag tror att det finns en retusch-effekt där också som vi ändå bör ha med oss därför att allt vi ser oss tror jag är bearbetad bild. Och det, skillnaden nu är att det är så enkelt. Låt mig ta exemplet på i min PowerPoint. Ja, lite snabbt. Ja. Jag tyckte Gunnar knyckte lite mycket av programtiden här. Så. Ja. Här är då jag och en del skrytbilder. Saker som jag har varit med och gjort och den som har sitt förstoringsglas med sig säger också att nedersta bilden här, där är jag i ett reklamsammanhang för Max Factor. Då, hur enkelt är det att retuschera? Jo, det går på ungefär 5 minuter. Och det känns som det var orättvist om jag tar ett exempel från någon stackars modell där ute. Så jag har använt mig själv som retuschmodell i det här fallet. Så här är då jag i januari i år under Fashion Week där jag arbetar. Och det här är en bild som är fångad i flykten när jag håller på med något detaljarbete på ögonfransar. Ingen större fel på den kan man tycka. Det är en januari morgon, klockan är 7. Och här är, om jag skulle bearbeta den här bilden, då skulle jag gjort det här med den. Då tänker man, ja, det där var väl ingen skillnad. Jo, ser ni, det är det ändå. För lägger man dem bredvid varandra så ser man att det finns en hårtofs där uppe som jag inte hade riktigt lust att visa om jag skulle visa upp den här bilden i något reklamsammanhang. Och sen har jag en del trötta skuggor under ögonen. Och om vi zoomar in på det där så ser man tydligare vad det är som är gjort. Och då är frågan, är det där inte jag längre? Jo, jag tycker nog att det är jag. Det är en version av mig. På samma sätt som, jag vet inte om det finns någon mascara-användare här ute bland publiken. Jag antar att det gör det.
mascara och egentligen all färgkosmetik, nu har jag avvikit från rynkämnet, antirynkkrämer, är egentligen en form av retusch i grund och botten. Så fort man målar sina ögonfransar, då har man per definition retuscherat dem, samma sak med foundation. Så det där är en glidande skala någonstans. I reklamvärlden tror jag att alla betraktar bilden som halvgjord i studio. Det är ett verk kan man säga. Och sen så gör man hälften där och så gör man hälften i efterbearbetningen. Och jag tror att med lagstiftning i alla ära, jag tror det är svårt att komma ihåg. Fenomenet med bildbearbetning är så etablerat och så alldeles närvarande. Så jag tror att vi behöver, jag önskar Konsumentverket lycka till. Men jag tror att det handlar mer om att stärka och förstå hur bild används. Mer än att säga förbud, förbud, förbud. Jag tror inte vi kommer åt det på det sättet. Lycka till och lycka till. Det här är alltså, Gunnar, jag ska prata med Malin sedan. Det här är alltså en dom i marknadsdomstolen. Så här handlar det inte om att lycka till, utan den här domen... Nej, men det är ett urval. Det är ett urval, precis. Och det är min poäng är att det förekommer överallt omkring oss hela tiden.